Välkommen att fira högmässa i Karlstads storkyrka. Både du som är här i kyrkan och du som följer oss via webb- och tv-sändning. Idag är det den 16:e söndagen efter trefaldighet och temat är döden och livet. Kollekten idag går till ungdomsbussen. Ungdomsbussen riktar sig in på att vara en trygg plats för ungdomar där de kan avnjuta en fika eller bara komma in och prata lite med andra på bussen. Vår vanligaste stationering på Stora torget i Karlstad, men eftersom vi är mobila finns vi även på andra platser, till exempel Pridefestivalen, Puttiparken med mera, när sånt anordnas. Varje gång vi befinner oss ute bjuder vi på kaffe, te, varm choklad, vatten, hembakta bullar och ett gott humör. Vi finns också där för samtal. Vi har märkt att behovet ökar för just samtal och vi har tiden att lyssna. Ert bidrag gör det möjligt för bussen att fortsätta rulla. Tack på förhand. I högmässan firar vi nattvard. Vi tillämpar intinktion, vilket betyder att du tar emot brödet i din hand och doppar det försiktigt i vinet. Brödet är glutenfritt och vinet är alkoholfritt. Om du istället vill ha en välsignelse så lägger du höger hand på vänster axel som ett tecken till prästen. Efter högmässan bjuds på ett enkelt kyrkfika längst ner i kyrkan. Och nu lyssnar vi till klockorna som ringer oss samman. Thank you.
I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Högt och lågt, brett och smalt, krokigt och rakt, glädje och sorg, humor och allvar, infall och eftertanke, nuet och evigheten, allt mellan himmel och jord får plats i kyrkan. Här får livsglädjen spraka och sprudla samtidigt som vi inte väjer undan för det svåra. Det här blir alldeles särskilt påtagligt idag när vi tar oss an ett tema som har en så vitt omfattande rubrik som döden och livet. Vi är här i gemenskap med varandra, här och nu, i kyrkorummet och via webb och tv. Samtidigt står vi i förbindelse med de som levt före oss och vi har blicken riktad mot framtiden. Och i allt är vi omslutna av Gud. Gud som varit, är och skall vara från evighet till evighet. Det är en stor trygghet att få vila i. Våra egna liv är som egna små berättelser i den stora berättelsen om hela tillvaron. Där finns det som blivit bra. Där finns kärlek och det som funkar. Men där finns också det som skaver. Sånt som blivit fel i relation till Gud, skapelsen, oss själva och andra. Dessa våra tillkortakommanden i kärlek får vi i tillit och förtröstan lämna hos Jesus och låta honom fylla oss med ny kraft att leva. Så låt oss be vår bön om förlåtelse. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig, möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Låt oss tacka och be. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Thank you.
Låt oss be. Evige Gud, du som har liv och död i dina händer, bevara oss i tron på Jesus seger över döden, så att vi når fram till det eviga livet. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Den gammaltestamentliga texten kommer idag från Jobb, kapitel 14, verserna 13-15. När Jobb drabbats av den ena olyckan efter den andra, känner han sig övergiven av Gud. Han är inte rädd för att uttrycka sina känslor inför Gud. Vi lyssnar till hans klagorop i Jobb 14, 13 och 15. Om du ändå ville gömma mig i dödsriket, hålla mig dold tills din vrede lagt sig, glömma mig, men blott för en tid, kan en som har dött få liv igen. Då skulle jag hålla ut på min post tills min avlösning kom. Du skulle ropa på mig och jag skulle svara. Du skulle längta efter den du har skapat. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Dagens epistelläsning kommer från Filipperbrevet, kapitel 1, verserna 20-26. Jag väntar. Paulus hade själv varit med och grundat församlingen i Filippi.
Nu skriver han till de kristna i Filippi för att undervisa och uppmuntra dem. Samtidigt vet han att hans eget liv när som helst kan ta slut eftersom han sitter fängslad. Jag väntar och hoppas att jag aldrig ska stå där med skam, utan att jag nu som alltid öppet ska våga lovprisa Kristus med min kropp, vare sig den ska leva eller dö. Ty för mig är livet Kristus och döden en vinning, såvida inte ett fortsatt liv här på jorden ger mig en vinst genom mitt arbete. För då vet jag inte vad jag ska välja. Jag slits åt båda hållen. Jag längtar efter att bryta upp och vara hos Kristus. Det vore ju det allra bästa. Men för er skull är det viktigare att jag lever kvar här. Det är jag övertygad om. Och jag vet att jag kommer att bli kvar och stanna hos er alla, för att hjälpa er till framsteg och glädje i tron. Och genom mig, genom att jag kommer till er igen, ska ni bli allt stoltare över att tillhöra Kristus Jesus. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig.
Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium som är hämtat ur Markus evangeliets femte kapitel. Medan Jesus ännu talade kom det bud till synagogföreståndaren från hans hem. Din dotter är död. Du ska inte besvära mästaren längre. Men Jesus, som hörde deras ord, sa till föreståndaren: var inte rädd, tro bara. Sedan lät han ingen mer än Petrus och Jakob och hans bror Johannes följa med, och de gick hem till föreståndaren. Där såg han upprörda människor som grät och klagade högt. Han gick in till dem och sa: varför ropar ni och gråter? Flickan är inte död, hon sover. Då skrattade de åt honom. Men han körde ut allesammans och tog med sig flickans far och mor och lärjungarna och gick in där hon låg. Så tog han barnets hand och sa: Talita koum. Det betyder: lilla flicka, jag säger dig, stig upp. Och genast reste sig flickan och gick omkring. Hon var 12 år gammal. De blev utom sig av förvåning, men han förbjöd dem att låta någon veta vad som hade hänt. Sedan sa han åt dem att ge flickan något att äta. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Den kan ju uppfattas som en solskenshistoria, berättelsen om synagogföreståndaren Jairos 12-åriga dotter som väcks åter till liv av Jesus fast alla är övertygade om att hon är död. Men berättelsen kan också kännas lite som ett slag i ansiktet. För dig som suttit vid en dödsbädd och bett och hoppats, för dig som fått ett dödsbud och i din bottenlösa förtvivlan kunnat göra vad som helst för att få den döda tillbaka i livet. Och så säger Jesus: var inte rädd, tro bara. Jo, jag tackar jag. Så enkelt är det väl ändå inte. Vi är faktiskt många som delar erfarenheten av att döden är definitiv. För 2 veckor sedan så uppmärksammade vi den suicidpreventiva dagen som instiftats av Världshälsoorganisationen WHO för att sätta ljuset på den samhällsutmaning som självmord innebär och för att främja det förebyggande arbetet. Vi hade en ljusmanifestation här i kyrkan på söndagskvällen och det handlade om döden och om livet, som ju också är temat för dagens gudstjänst. Psykisk ohälsa, som i värsta fall kan sluta med att någon tar sitt liv, det berör oss alla. Många av oss erfar det för egen del i olika grad, på olika sätt, i kortare eller längre perioder. I den gammaltestamentliga läsningen hörde vi Jobs tankar om sin situation efter de svåra förluster som han lidit. Det känns som om Gud har vänt sig mot honom.
Om du bara ville gömma mig i dödsriket tills din vrede har lagt sig, då skulle jag hålla ut. Han vill inte dö, men just nu är det som om han inte orkar leva. Så kan det kännas. Så kan vi känna. Och om du lever med eller är anhörig, vän eller arbetskamrat till någon som har psykisk ohälsa, så berörs du också. Ja, vi berörs allihop, eftersom vi alla hör ihop i samhället. Och samhället påverkas när några av oss inte mår bra. Vad är det som gör att en människa tar sitt liv? Ja, det finns förstås lika många skäl som det finns människor. Men ett sätt att se på suicid eller självmord är att det är som en psykologisk olyckshändelse. Olyckor som drabbar våra kroppar fysiskt kan leda till döden. Och på motsvarande sätt kan psykologiska olycksfall inträffa. Något påverkar ens inre landskap av tankar och känslor på ett sätt som gör att den inte mäktar med att leva längre. Självmord kan både förebyggas och förhindras. Kedjan av tanke och handling kan brytas. Om någon står i begrepp att ta sitt liv, kan några ord, en hälsning, en enkel fråga om hur det står till, räcka för att bryta förloppet och rädda ett liv. Du och jag kan göra skillnad. Det krävs mod, men det behöver inte vara svårt. Och framförallt är det viktigt att vi talar med varandra i vardagen, att vi visar att det är naturligt att dela tankar också om det allra svåraste. Det är inte skamligt att ha tankar på att ta sitt liv. Det är inte heller skamligt att ta sitt liv, men vi ska göra vad vi kan för att förhindra att det sker. Ibland sker det, det har skett, det kommer ske igen, det är en realitet. Och vi kan inte vara överallt, för vi räcker inte till hela tiden. Och ibland verkar det som om Gud inte heller räcker till. Så hur ska vi förstå berättelsen om flickan som växt till liv? Berättelsen är hämtad ur Markus evangeliet, som är den äldsta av de samlade berättelserna om Jesu liv och verksamhet. De som vi kallar evangelier. I Markus evangeliet finns en särskild anspänning kring vem Jesus är. Hans gudomlighet är fördold och skyddas lite som en hemlighet. Samtidigt som den uppenbaras glimtvis i det under Jesus gör. Att han botar sjuka, uppväcker döda och ger funktionsvarierade förmågor tillbaka är tecken på att Jesus är Guds son. Tecken som få av dem som finns kring Jesus ännu förstår, men som några börjar ana innebörden av. I samma sammanhang som den 12-åriga flickan uppväcks har Jesus precis botat en vuxen kvinna som i 12 år har lidit av blödningar. Här kan vi notera att talet 12 förekommer i båda fallen. Och det är ingen slump och har en symbolisk betydelse. Utan att gå in för djupt på talmystiken i Bibeln så kan vi konstatera att 12-talet ofta tycks förekomma som något Gud ordnat som fullständigt. Och här har vi en kvinna och en flicka vars lidande på olika sätt tas om hand av Jesus och upphör att plåga dem. Vi skulle kunna säga att både kvinnan som Jesus botar och flickan som Jesus uppväcker får livet tillbaka. Vi vet inte hur flickan mått innan hon dog, men att lida av gynekologiska blödningar i 12 år utan modern sjukvård och moderna hjälpmedel, ja, det måste ha varit fruktansvärt plågsamt. Dessutom ansågs kvinnor på den tiden orena när de blödde, så det fanns också ett socialt stigma kopplat till den blödande kvinnans belägenhet.
Och likaså var beröring av döda kroppar omgärdat av föreställningar om orenhet. Så när Jesus hjälper kvinnan och flickan, då överskrider han gränser. Han bryter normer och kulturella barriärer mellan kvinnor och män. Han ger två människor livet tillbaka, inte bara i meningen biologiskt liv. Han ger också livet tillbaka i form av möjlighet att ingå i den sociala gemenskapen i samhället igen. Han ger dessa båda möjlighet att någon gång i framtiden kunna föda barn, att sätta nytt liv till världen, vilket väl var kvinnors viktigaste uppgift på den tiden. Ja, han ger dessa båda kvinnor, en mycket ung och en vuxen, anledning att leva. Han ger mening, livskvalitet och livslust. I Lukas evangeliets version av berättelsen står det att flickans ande återvände till henne. Livsandan kommer tillbaka. Livet blir värt att leva igen. Hur kan vi ta med oss något av det hoppfulla och upprättande i den blödande kvinnans och den döda flickans livsöden och erfarenheter in i våra liv? Inspirerad av Jesus sätt att tänka annorlunda och vända upp och ner på föreställningar, så vill jag byta perspektiv från den förtvivlade anhöriges vädjan om att få tillbaka den förlorade, till att istället iklä mig den blödande kvinnans eller den döda flickans behov av att bli upprättad och väckt till nytt meningsfullt liv. För fast en äger det biologiska livet, hjärtat slår, blodet pulserar och tankarna snurrar, så kan en ju känna sig livlös, utanför och utan mening. Men det är inte kört. I episteltexten som lästes hör vi aposteln Paulus berätta om sitt vankelmod och hur han brottas med tankar om döden och livet. Han slits åt båda hållen. Å ena sidan känns döden som en vinning, säger han. Å andra sidan vill han stanna kvar i livet. Och det som håller honom kvar vid liv, det som ger honom livsmotiv, det är att han har en uppgift, att han behövs för andra. Och du och jag, vi behövs också för varandra och andra. I kyrkan, i skolan, på jobbet, som volontär eller frivilligt engagerad. Eller bara genom att finnas i sammanhang där människor möts. Att både delta i och ta del av samhället. Att både ge och ta emot. Att hjälpa när man kan och våga be om hjälp när man behöver. Och nu är du här. Det är värdefullt att just du kommer till kyrkan eller följer oss via webb och tv. Känn att du är sedd och att din närvaro betyder mycket. För tillsammans bildar vi ett hoppets tecken. Ett tecken på att det aldrig är kört. Det finns möjlighet till andlig påfyllning genom Jesus Kristus, vår räddare, befriare, ja, vår vän. Jesus, hjälp oss att, liksom du, bryta normer och gränser som står i vägen för livet. Ge oss kraft och mod att våga se och finnas till för varandra och andra. Kom med livslust och visa oss livsmotiv. Fyll oss med din ande och hjälp oss också att ge den vidare, så att livet och skapelsen värnas och stärks till en meningsfull helhet. Amen. Thank you.
Låt oss stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Innan vi sjunger nästa psalm så vill jag passa på att påminna om dagens kollekt till ungdomsbussen. Det är en väldigt viktig del här i vår stad att den här bussen finns till för ungdomar och för alla under helgkvällar här på torget. Och nu är vi i den situationen att den buss som vi har använt är så pass dåligt skick så att den är inte möjlig att reparera, utan det behöver införskaffas en ny buss. Och då förstår ni att kollekten är särskilt angelägen för oss. Så om du har möjlighet att ge en gåva i korgarna vid utgången eller genom Swish, så tackar jag varmt på förhand. Då sjunger vi psalm 308. Gud, du som vill leda oss närmare dig, närmare varandra och närmare oss själva. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, du är livets Gud. Inför dig bär vi fram alla människor som tvingas leva nära döden, i sitt arbete, i sin sorg och i sin rädsla. Låt ditt ljus lysa över våra olika liv med allt det vi bär på. Tack för att ditt eviga liv en dag ska segra över allt som har med döden att göra. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, du är livets Gud. Vi ber för uppdraget i vår församling att möta döende och sörjande. Vi ber för oss som gemenskap och för
om förmåga och mod att ta emot varandras sorg och smärta. Vi ber för alla i vår gemenskap som arbetar med de svåra mötena. Hjälp oss att vila tryggt i att ditt eviga liv en dag ska segra över allt som har med döden att göra. Tack för att du hör vår bön. Möter oss med kärlek. Gud, du är livets Gud. I din hand får vi, var och en, lägga alla våra tankar om döden. Du ser vad som rör sig i våra hjärtan, djupare än vad vi själva vet. Du ser våra minnen av förlust och död, och du vet vad vi tänker inför framtiden. Hjälp oss att ta emot ditt eviga liv, den som en dag ska segra över allt som har med döden att göra. Tack för att du hör vår bön. Och möter oss med kärlek. Gud, tack för kärleken och gemenskapen mellan människor. Idag ber vi för Disa och Christian som har ingått äktenskap. Bevara dem i din nåd och kärlek och välsigna deras liv tillsammans. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden har tagits ifrån oss och som vi nu nämner vid namn. Birgitta, Margareta, Alvilde, Flodberg, Jakob i en ålder av 82 år, 4 månader och 11 dagar. Anders Ivan Forslund i en ålder av 79 år och 20 dagar. Siv Barbro Harrison i en ålder av 82 år, 1 månad och 28 dagar. Erik Lennart Kagebo i en ålder av 70 år, 11 månader och 26 dagar. Eva Gunnel Maria Limnell i en ålder av 68 år, 11 månader och 15 dagar. Och Ellen Maria Månsson i en ålder av 88 år, 1 månad och 28 dagar. Tack för allt de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber också för Karlstad stift och biskop Sören, för alla våra församlingar och pastorat och för alla som lever och verkar i vårt stift. Och tillsammans med kyrkorna i Borgå-gemenskapen ber vi idag för Church in Wales, Diocese of Swansea and Brecon och Bishop John Lomas. Och Church of England, Diocese of Leicester med Bishop Martin Snow och Bishop Sayo Matalali. Tack Gud, du som sänt din son, som sann Gud och sann människa, för vår skull. I Jesu namn. Amen.
fram. Ja, sannerligen du ensam är värd vårt lov. Allsmäktige Fader, helige Gud, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Han är ditt eviga ord som går ut över jorden för att möta människor och gripa in i deras liv. Över hela jorden sker under då människor känner igen din son, vår frälsare. Av honom lär vi ditt namn som är Fader och ser i honom din kärlek. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedja Gud, i Kristus går du från tomhet och död och gör det omöjliga möjligt. Ge oss liv, så som du gav honom livet. Räck oss i detta bröd och vin, din välsignelse och kärlek. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre, din uppståndelse bekänner vi, till dess du kommer åter i härlighet. Gud, din kärlek bär allt. Sänd din ande till oss och till brödet och vinet. Kom och gör världen hel. Din är all ära och härlighet i evighet. Amen. Vi ber tillsammans den bön som Jesus Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda.
Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Kom, nu är allt tillrätt.
Vi har tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevare oss till evigt liv. Amen. Låt oss tacka och be. O Gud, tack för dina gåvor, din kärlek, din förlåtelse, din närhet. Tack för att vi får gå från denna nattvard med din son i våra hjärtan. Hjälp oss att bära hans kärlek vidare. Din är makten och äran i evighet. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Ta så emot Guds rika välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid i Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn. Amen.